Jag heter Jonas Karlsson, jag är 28 år gammal och jobbar som arbetsterapeut. Att arbeta som arbetsterapeut innebär att jag hjälper människor att bli så självständiga som möjligt i deras vardag. Och det kan vara allt från att laga en måltid, gå på toaletten, förflytta sig från punkt A till punkt B genom en rullstol eller andra förflyttningshjälpmedel. Det bästa med jobbet är att det är ett flexibelt arbete och jag får styra mycket hur mina dagar ser ut.